glad, stark och oj, det är lite svårt. Envis tror jag kanske. Säga rolig, varm och sårbar. Jättemycket. Alltså, herregud. Främst tror jag mitt tålamod. Alltså, jag hade inget tålamod innan. Jag är så stolt över det jag har växt. Alltså, jag har fått genom de här åren. Och så tror jag att de har lärt mig att vara... Ja, men lite som jag sa det här, det är så fint att se dem så snälla och ödmjuka och förstående och lugna i det. Att de har lärt mig mycket av med det med. Att jag blir mycket mer, tror jag, varm. Jag har alltid varit varm och glad, men ännu mer nu tror jag. Jättebra. Jag har aldrig mått så bra som då. Jag var så harmonisk och jag njöt verkligen. Och det var helt underbart. Men första, det är någonting magiskt med den tiden. Och det sparkar första gången. Och jag är väldigt lugn, avslappnad och harmonisk. Och det är jättefint att se tillbaka på det nu. Han var iväg och spelade paddel. Och jag hade gjort 3 tester på morgonen. Och den här matchen tog aldrig slut. Han skulle vara borta 1 timme, så vet jag att de förlängde och förlängde. Jag tror de spelade paddel i 4 timmar. Jag hann till och med springa ner på stan, köpa en liten body, så här, I love dad, du vet. Och så slog jag in den med graviditetstestet. Och satt hemma och väntade och väntade och väntade. Och så skrev jag liksom, när kommer du hem egentligen? Kom han hem och så satte jag upp kameran, vet jag, mobilkameran. Och så fick han ett litet paket. Då var jag mycket mer stressad. Och njöt inte alls på samma sätt. Kollade knappt så vilken vecka jag var. Och mycket hände det året. Och vi flyttade. Och det var EM den sommaren. Så min man var borta jättemycket under sommaren. Och jag var ensam med min 2-åring då. Och det var liksom ingen... Jag njöt inte, utan tog på mig lite för mycket. Jag var inte alls i den här graviditetsbubblan. Utan det var bara full fokus. Jag lanserade även mitt klädmärke 4 veckor innan jag födde barn. Alltså, vem gör det? Så att det var inte alls särskilt härligt faktiskt. Så jag bestämt mig, om jag blir gravid igen, att jag ska det året bara, alltså jag ska mysa så mycket. Ja, jag har alltid haft flingor. Gärna med choklad. Alltså chokladflingor, Coco Pops 5 gånger om dagen. Och mycket mjölk. Och sen var det mycket äppeljuice och sen bara allmän svensk husmanskost, alltså köttbullar och potatismos. Men den största är absolut chokladflingor och äppeljuice, det var liksom, det hade vi alltid hemma. Det var som en varm kram varje gång man kom in, om det var om någon artikel. Alltså det är så hur ni har paketerat det, men hur ni har formulerat det i hela appen. Man känner sig så lugn och trygg som mamma. Och jag själv, som jag alltid också älskat hur Michaela skriver och så. Så jag vet inte om hon har skrivit det. Men bara tryggheten i hela appen. Är inte så sakligt. Det är så informativt. Men det är så vackert gjort på något vis. Låter kanske flummigt. Men man har liksom alltid haft sådana olika appar. Och det är inte bara fakta. Utan det är trygghet till en gravid kvinna. Speciellt för att graviditeten hade gått så himla bra. Och jag hade lite på känn i slutet att någonting började hända. Så det kändes inte helt rätt. Vi åkte in på extra kontroll. Och då kunde de se att det var bara huvudet som fortsatte växa enligt kurvan. Och själva kroppen fick inte tillräckligt med näring. Sen var allting verkligen under kontroll. Jag vet, från att de såg det så tog det nog ändå 3 veckor innan jag blev igångsatt. Så det var under kontroll. Men otroligt märkligt, för att då tror jag också att jag var väldigt naiv. Jag tänkte så här, det kommer gå så bra. Och jag var väldigt, inte alls införstådd i hur faktiskt farligt det också är. Att vara gravid, att föda barn, att ha en liten bebis. Jag var väldigt så här, hey, det kommer inte hända mig. Så ett uppvaknande, men ja, speciellt. Alltså fruktansvärt. Att bli igångsatt. Jag har förstått att många har olika erfarenheter av det. Men ja, de stoppar upp någon slags piller eller någonting i livmodern, jag kommer inte ihåg.
riktigt. Och sen tog det väl 4 timmar. Och jag hade såna förlossningsverkar. Att, alltså jag var så här, jag kommer krysta nu. Så jag sa det, nu kommer han. Och jag var uppe 2 centimeter. Så det var som att min kropp trodde, eller hjärnan trodde att så här, nu är det dags att föda barn. Men jag var inte alls, min kropp hade inte hängt med. Jag vet inte vad som hände, men det var verkligen kemiskt och det blev nog helt fel. Vilket jag tror är ganska vanligt. Så när de sa så här, nej, nej, nej. Alltså jag trodde jag skulle dö för det gjorde så ont. Och jag var så här, nu ska jag krysta ut honom. Då var de så här, Maja, det är minst 12 timmar kvar. Alltså du är uppe 2 centimeter. Vi måste liksom lugna ner det här. Så då började jag ta alla hjälpmedel jag kunde. Jag skulle ju vara sån här som skulle föda naturligt. Jag skulle ha elektriska ljus och yogamusik. Det var liksom totalt tvärtom. Jag låg där och bara rörde mig inte 1 centimeter och var helt borta. Så. Men, ja. Fantastisk. Vi åkte in på morgonen. Slemproppen gick typ 5 på morgonen. Vi åkte in vid 7, åt lite frukost, spelade lite spel. Och sen bara satte det igång och gick hur bra som helst. Jag älskar att föda barn. Alltså jag älskar typ också smärtan. Det är någonting så otroligt härligt med att så här, nu känner man med kroppen. Sen när man väl ligger där, alltså, helt fruktansvärt. Men nej, det var, jag fick verkligen revansch med andra. Vi träffades på Summerburst här i Stockholm. Och verkligen kärlek vid första ögonkastet. Och ja, så träffades vi. Sen hade vi distans. Han bodde i Portugal och jag bodde i Norge. Så det var några speciella år där i början. Men ja. Jag tror mycket kommunikation. Det tror jag är A och O. Vara förlåtande mot varandra också. Vi har lite så här regler att det man säger på nätterna, det gills inte sen. Speciellt med små bebisar. Alltså, man kan ju se de mest sjuka sakerna. Men om man inte har kommit överens om vems tur är att gå upp eller ta natten. Då, alltså det kan bli såna ja, diskussioner. Nej, så det tror jag. Vara snälla mot varandra, kommunikation. Och förstå och vara lugn i att det förhoppningsvis bara är den här perioden. Det går ju mycket fortare. När man är i det känns det som en evighet. Men när man väl är ute ur det så ser man, oj det var bara 4 månader där det verkligen var exempelvis. Den har vissa mer och vissa mindre. Men jag tror, ja, prata och vara snälla och ta hand om varandra. I England är det ju mycket mer våran vardag. Så det är mycket skönare i England. För när vi är här i Sverige, då vi har ingen barnvakt så, vi har ingen förskola, utan det är jag ofta ensam med barnen här. Sen har vi hjälp av våra familjer. Men i England är det mycket mer vardag, struktur, ordning och reda. Vi alla mår väldigt bra när vi är där. Mina barn är precis som jag är och det är, vi mår bäst i rutin. Och en vanlig måndag kan jag uppskatta mer än en lördag iväg. Liksom. Det är nog den absolut största, mer intensivt här och min äldsta son säger alltid att han vill bo i Sverige och det är för att han tror att flyttar vi hem då kommer det vara så när vi är hemma och då är det liksom inga rutiner, det är glass, det är alla vill hälsa på oss, vi åker till Leos lekland. Medan i England är det mycket mer som jag sa, struktur liksom. Hur är vardagen? Det är skola och förskola, måndag till fredag. Grabbarna går på samma skola fast olika klasser då. Min äldsta går ju, de börjar ju skolan redan när de är 4 i England. Vilket är väldigt speciellt. Det är liksom läxor, han har franska, alltså det är så speciellt. Efter skolan så är det lite så här simlektioner och lite tennis, lite fotboll. Vi försöker liksom få iväg min äldsta på det. Men han är ju, han vill bara vara hemma med mig. Alltså han säger bara vara hemma med dig mamma. Men så vi har simlektioner nu, är vi duktiga med 2 gånger i veckan. Målet är att han ska lära sig simma till sommaren. Sen är det mycket laga mat, alltså precis som kyckling, curry, sallad och sen badar vi och går och lägger oss. Och jag och min man tittar på Robinson och bara lägger oss i soffan, pratar inte med varandra och bara ah, vi överlevde. Ny dag imorgon, lite den. Så ja. Vi pratar svenska, men vi är lite bekväma för våra barn förstår engelska bättre, vilket gör att säger man det på, vi är det på engelska så förstår de det direkt. Så vi försöker vara mycket mer konsekventa nu. För att
De måste ju få svenskan från oss, för de pratar engelska överallt annars liksom, i deras vardag. Så vi försöker. Snus. Och sen köper jag alltid med Bregott, en herrgårdsost, Marabou och dammsugare. Det är nog de som är så här. Och tacokrydda. De är väldigt olika mina barn, men jag skulle säga att båda är väldigt roliga och har rolig humor. Och redan nu ironisk humor, vilket jag älskar. Och jag är väldigt ironisk och lite snabb i min humor. Och det tycker jag att jag ser min äldsta redan. Och det är så kul. Alltså jag skrattar så mycket med och åt honom. Och det är även min man sagt, att gud, de är så lik dig där. De är väldigt kloka barn och väldigt snälla barn. Och det har de fått av sin pappa. Den här naturliga, jag är en snäll person, men min man är den snällaste människan jag vet. Jag är mycket mer svart och vit och så här är det. Medan han är så här, man måste förstå alla. Och det ser jag att mina barn har också, vilket är jättefint. Jag absolut hatar att sitta och leka med typ dinosaurier. Alltså jag kan knappt gå in för det. Så jag är mer den här mamman, bakar jag är de med. Gör vi tacos är de med. Städar jag är de med. Alltså jag gör, tror jag, roliga saker av saker jag själv gör eller måste göra. Eller allt behöver inte alltid vara att man sitter ner och leker i deras lekrum. Där är min man mycket mer duktig på det. Medan jag gör nog lek av mycket annat. De får alltid vara med mig och så gör vi det roligt av den situationen. Åker till någon växthus på helgen och köper tulpaner vi planterar och lite den typen, tror jag. Men jag vet att någonting som jag tar med mig mycket, och det vill jag inte skulle låta negativt, men det är ju verkligen mycket jobbigare än vad man tror. Och hur det verkligen hela livet förändras. Och även om man hör det så tror jag inte, jag tror de här små sakerna man inte förstår riktigt, att en lördag innan barn och med barn är ju helt olika saker. Alltså så. Och sen är allt, det är så mycket positivt med det. Men att man verkligen måste förstå att också, för ska man vara en bra förälder, måste man förändra sitt liv såklart med barnen. Och att man är redo med det liksom. På det. Ja. Ett till två. Alltså jag hade som tvåbarnschock. För att min äldsta var ett väldigt lugnt barn och alltid bara hängt med mig, och vi har flängt fram och tillbaka Sverige och England, och att ha med en då, det är inte jobbigt, var inte jobbigt. Men sen fick man två, och det, skillnaden är otrolig, och det var jag inte alls beredd på. Jag tänkte, nej men gud, det är bara en till. Så för mig var det mycket mycket större att gå från ett till två. Det är när jag lanserade mitt egna klädmärke. Det är 2,5 år sedan. Så det är absolut det största. Jag har alltid drömt om det. Alltså, så länge jag kan minnas. Och på allvar sedan jag bodde i Portugal. Kanske 7-8 år sedan var jag så att det här vill jag. Det här är det enda jag vill göra. Att skapa kläder. Sen var processen ganska svår. Eller så här, hur gör man? Det är jättesvårt. Det är också väldigt svårt att driva företag. Också, det är lite som med barn. Alltså, man vet inte vad man ger sig in i förrän man är där. Och man bara, åh herregud. Och jag tror också att det är bra. För vet man allt innan hur mycket jobb det faktiskt är, så kanske man inte hade vågat. Under corona i England, då var jag så här, det är nu eller aldrig. Nu måste jag ta chansen att bara göra det här. Då hade jag även gjort några kollektioner i mina trikå och så, som hade gått väldigt bra. Så jag hade lite självförtroende liksom, att så här, nu det funkar, folk vill faktiskt ha det jag gör. Så det tog jag med mig och sen körde vi bara på. Det är att verkligen göra plagg jag själv vill ha och tror på. Vissa saker har man ibland lyssnat för mycket på andra och tänkt, vad vill andra ha? Och jag har verkligen landat i att det bästa och det som funkar absolut bäst, det är när jag bara kör på min magkänsla och vad jag tycker om. Så det skulle jag säga. Jag tror att det är det som händer det här året, för att det är så mycket jobb bakom det och man lär sig ju hela tiden. Och nu har jag verkligen hittat, vi har hittat rätt i allt från
alla som producerar i alla tyger. Nu är liksom, allting är så bra nu. Så jag är väldigt stolt över allt som kommer det här året. Alltså det, jag skäms ju alltid lite när jag säger det. Men desto fler jag pratar med det om, desto fler förstår jag gör det här. Men det är alltså att kolla på så här riktigt dålig reality i sängen. Alltså vi pratar Housewives av liksom Beverly Hills. Och sen äter jag typ wasabi-nutter, har en cola zero, jag har någon ansiktsmask. Och sen ligger jag där och bara tittar på drama, timme in, timme ut, 4 timmar och bara tittar när de står och häller vin på varandra och skriker. Och jag vet inte varför, men jag älskar det. Det eller någon riktigt så här mörk morddokumentär är liksom mina... guilty pleasures. Att det blir bra. Jag tycker att man så ofta hamnar i situationer där man som gravid eller nybliven mamma eller småbarn, men man utsätts alltid för nya situationer. Och man tänker, hur gör jag det här nu? Och man kan känna sig så liten och ensam i det. Och man klankar ner så mycket på sig själv. Jag är min största kritiker också när det kommer till min mammaroll. Att jag kan åka hit 2 dagar och jobba och jag får så dåligt samvete. Och varför? Så att, ja men kanske också det då, att inte vara hård mot sig själv. Och vi alla gör vårt bästa och att allting blir bra. Även i de här situationerna när man är så här, hur gör jag nu? Jag tror att det bara blir fler och fler också desto större barnen blir. Det här är ju liksom kommer vara hela livet. Så att komma ihåg det, att våga så här, jag gör mitt bästa och det blir bra.